allihopa, varmt välkomna till dagens kökets middag. Idag ska jag laga en fylld zucchini med gremolatabönor och parmesankräm. Alltså, hur gott? Den fyllda zucchini, den är superenkel att göra och vi ska sätta igång med den nu. Jag delar zucchinin på längden och sen gröper jag ur den. För själva köttet, alltså zucchiniköttet, ska tillsammans med lök, morot, vitlök och tomatsås koka ihop till en härlig fyllning. Grönsakerna steker och jag steker zucchini på hög värme för jag vill att all vätska ska försvinna snabbt. Och sen så har jag i den här löken, morot och så självklart mycket hackad vitlök. Och så ska jag gå på med tomatsåsen sen. Men det som är viktigt att tänka på med det här är att det inte ska bli en sås utan det ska bli mer som en röra. Så jag ska låta vätskan verkligen koka bort från tomatsåsen och sen ska jag fylla zucchinin. Och som ni ser här så har jag gröpt ur zucchinin ganska mycket, för att man vill ju att det ska vara maximalt med fyllning. Gremolata, det är en italiensk topping eller smaksättning kan man säga. Och traditionellt så används den till osso buco, som är en italiensk gryta. Men det ska vi inte ha idag, utan jag ska blanda min gremolata med härliga vita cannellinibönor. En gremolata, det klassiska receptet, det innehåller persilja, citron och vitlök. Och det är precis det jag ska göra idag. Och även lite olivolja också. Mina gremolatabönor är klara. Man måste alltid smaka. Mm. Den här gremolatan, den är så otroligt variationsrik och så otroligt smakrik också. Du kan strö den på grillade grönsaker, grillad fisk, en gryta, vad som helst. Eller som här, blanda med bönor. Otroligt god. Nu är den klar. Jag ska sätta igång med den här krämiga majon. Jag har färdigköpt majo. Du får välja precis som du vill, antingen färdigköpt eller hemmagjord. Som jag bara ska riva ner parmesan för extra smak. Hörrni, middagen är serverad. Fylld zucchini med gremolatabönor och parmesankräm. Ett tips från mig är att göra dubbelt av den här maträtten och spara till lunch dagen efter. För den blir bara godare. Receptet finns på köket.se. Ha det så bra allihopa!